Vill du också komma igång med dina inneprojekt? Nu har vi byggrea på många proffsiga produkter för både stora och små byggprojekt. Välkommen till XL Bygg, en riktig bygghandel. Hej! På lördag den 21 oktober klockan 19.00 så kommer den här scenen fyllas av humor, musik, snabba svängar och en hel del svordomar. Då kommer nämligen Sveriges hetaste humorgrupp, familjen Kaos, hit till Fridegårdsscenen. Familjen Kaos består av Tiffany och Bianca Kronlöf och Tom Gislén. Det är gänget bakom bland annat SVT:s populära humorserie Full Patte. Du kan köpa din biljett på biblioteket. Det kostar 75 kronor i förköp och 100 kronor om du kommer till dörren den 21 oktober. Så ta med din mamma, pappa, kompis, son, dotter och kom. Jag kan garantera att det kommer bli en kväll full med skratt och härligheter. Välkomna! Välkomna till Bålsta Zoo. Gör som Jeremy. Boka tid för fotografering av ditt husdjur. Vill du också komma igång med dina inneprojekt? Nu har vi byggrea på många proffsiga produkter för både stora och små byggprojekt. Välkommen till XL Bygg, en riktig bygghandel. Ett nytt fotografi till körkortet eller visum. Hör gärna av dig till mig, fotograf Tore Dahlström, så hjälper jag till med det. Vi gör även hemfotografering. Vi fotograferar bröllop, porträtt, barnfoto, film och foto till webben. Ring gärna 070 571 7000 eller mail tore@tore.se. Välkommen! Hej och mycket välkomna till Lyssna on Neutronics. Idag tänkte jag visa er två jättefina tv-apparater. Den ena är med fabrikatet Samsung och den andra är en Panasonic. Här har vi en jättefin Samsung-tv, en 55-tummare, modellbeteckning 5515. Den är vit, den har en jättesnygg fot och det är en smart-tv. Den har vi nu ett kampanjpris på 8490 kronor för en 55-tums smart-tv Samsung. Nu går vi och tittar på vår Panasonic. Ja, då har vi våran Panasonic-tv här. Det här är en rejäl pjäs. Den är 65 tum stor. Modellbeteckning 613. Det är en 4K-tv. Det är en smart-tv. Ja, den har allt vad man kan tänka sig. Och vi har ett fantastiskt bra pris på den. 17 990 kronor. Kom in till Lyssna och njut. Vi har massor med olika tv-modeller att välja på. Välkommen, Stockholmsvägen 125 i Bålsta. Hej och välkommen till Tore TV. Nu är vi till en kort notis. Vid 14-tiden i söndags eftermiddag fick räddningstjänsten larm om en trafikolycka på väg 263 på väg ner mot Skokloster. Det var två bilar som hade kolliderat. Det blev lättare skador. Vägen var avstängd i cirka en timme medan räddningsmanskapet jobbade på platsen. En man i 30-årsåldern blir rånad på sin mobiltelefon vid 4-tiden natten till söndagen. Och han blir också knivskuren i armen och bröstet. Han behövde uppsöka sjukhuset. Balansera mera. Ja, man hade en temavecka här i veckan om att träna mera för att inte ramla omkull. Det är en aktivitet här nu på Pomona. Vad är det ni gör nu? Ja, idag så har vi en temadag som heter Balansera Mera. Det är en hel vecka egentligen som vi har olika aktiviteter med fokus på mat, mediciner och motion. Fokus är fallprevention, hur man kan förebygga att man ramlar på äldre dagar. Och just i eftermiddag här då så har vi temadagen och då har vi rullatorservice, vi har
Hemsjukvården är här, sjuksköterskorna från kommunen, och bjuder på näringsriktiga smoothies och berättar om bra kost. Vi har apoteket som är här som berättar om läkemedelsgenomgångar. Vi har träning på månadsträffpunkt är här och visar balansträning. Och så har vi arbetsterapeuter som är här och visar hur man kan säkra sin miljö hemma med hjälpmedel eller andra produkter som är bra. Är det mycket fallolyckor så här? Det är ganska mycket fallolyckor i Sverige idag. Nu ska vi se att jag kommer ihåg alla siffror, men 1000 personer per år dör av fallolyckor i Sverige. Mm. Var det så? Mm. Ah. Och då ska man jämföra det med antal personer som dör i trafiken, så är det 250. Så det är ganska många människor som skadas. Och det finns saker som ger effekt, bland annat träning och kost. Och självklart mediciner. Det är de tre faktorer som man har identifierat. Det ger effekt om man ser över de sakerna. Den här kampanjveckan, det är ju Socialstyrelsen som initierar. Och det är andra året i rad som vi har aktiviteter i samband med den här veckan. Igår hade vi en föreläsning på temat på Källvägen som var ganska välbesökt. Vi hade 30-tal personer som kom och lyssnade och fick tips om vad man kan göra innan man ramlar. Eller för att förhindra att man ramlar, men också vad man kan göra när man väl har ramlat. För att det gör man kanske, och då ska man veta hur man ska ta sig upp. Och det fick vi praktiskt prova på då igår. Och det var uppskattat. Mycket uppskattat. Jättebra föreläsning var det. Jag tänkte bara några ord om rollatorservice, för det har vi också varje år. Det hade vi även innan den här kampanjveckan Balansera Mera. Just så viktigt att man går igenom sin rollator. För det kan ibland orsaka ett fall om rollatorn är för gammal och går sönder. Du kanske kan berätta några ord. Och det är ju, vi ser ju många äldre som har rollatorer ute på stan. Och då uppmuntrar vi verkligen att man kommer och ser över sin rollator. En gång om året har vi det här då. Så att få en genomgång, se så att den inte är för gammal. En del rollatorer har ju gått på rekond, så de kanske är äldre än vad man tror. Så att det är viktigt. Okej, tack så mycket. Tack. Företagsklimatet här i Båstad kunde ha varit mycket bättre. I fredags hade man en liten kick-off-lunch nere på Håbo marknad. Bara för att få till ett bättre företagsklimat här i Håbo kommun. Du har haft en kick-off-lunch här nere på Håbo marknad. Hur känns det nu? Ja, det känns jättebra. Vi var drygt 60 företagare, politiker och tjänstemän som har diskuterat näringslivsklimatet och framtiden för Håbos näringslivsklimat. Vad innebär det här nu? Det här innebär att vi drar igång ett projekt vars syfte är att skapa en process som gör att våra företagare, våra politiker, våra tjänstemän upplever att dialogen mellan de här tre parterna blir enklare, vi kommer förstå varandra och framförallt skapa möjligheter att ha en dialog på ett vettigt sätt. Hur kommer det gå tillväga här nu då? Vi kommer att tillsätta ett antal grupper som under hösten kommer att jobba med 9 tillfällen. Där vi blandar då som sagt företagare och tjänstemän och politiker för att sätta oss ner och diskutera de åsikter och synpunkter som man kan tänkas ha jämfört med den process som vi har idag. För meningen är att vi ska ändra på någonting och göra liksom ett klimat och en möjlighet att prata med varandra på ett sätt som gör att vi förstår varandra. För det faktiskt handlar om det, dialog och förståelse mycket. Den här rankingen som jag pratar mycket om nu som är så låg, kommer man få någon ändring på den då? Alltså syftet är ju, man kan säga så här, syftet är inte att göra saker för att stiga i rankingen. Syftet är att göra saker som våra företagare upplever att man får en enklare och bättre dialog med kommunen. Och gör vi dem, genomför vi de sakerna, så tror vi att rankingen så att säga per automatik kommer bli bättre. Men ja, det är klart att det är viktigt att vi är vinnare, vi ska ju ligga i toppen. Varför har det blivit så här för er? Det enkla svaret som jag kan ge, jag vet inte, jag började i april, men när jag pratar med mina kollegor, med politiker, med företagen, så tror jag att det har skapats en situation där man istället för att prata med varandra pratar om varandra. Man använder sociala medier väldigt mycket, man använder så att säga små situationer som blir stora diskussioner, och det kan upplevas bland allmänhet och företagare som att man är väldigt oense om allting. Så det är väl mitt korta svar, det är ingen vetenskap bakom det, men det är väl det jag hör och känner så här långt i alla fall. Okej, tack så. Tack. Kjell Lönnå med sin kammarkör var och spelade i Skokloster kyrka i lördags eftermiddag. Kyrkan var fullsatt. Thank you.
kliva upp 7:30 på morgonen i Sundsvall, sitta i en buss hela dagen och längta till Skokloster och se en sån här trevlig publik som är här för att ta emot sång och musik i både sorg och glädje. För det är precis vad sorg var. Sången bär med sig, nämligen en sån fantastisk lyrik som skulle platsa direkt i Bibeln, åtminstone i Höga visan, där han sjunger och spelar på det här sättet. Tack för att du tog tid att titta på Tore TV denna vecka. Du kan alltid se en sändning på Facebook Tore TV eller YouTube Tore TV eller min hemsida toretv.se. På måndag då är jag tillbaka i ett nytt program. Tack ska du ha. Hej då.